När Sverige höll på att bli kristet i början av 1000-talet pågick samma process här i Polen. Men medan Olof Skötkonung, som vi vet, inte påtvingade kristendomen på folk med våld, såg den polske Bolesław lite annorlunda på saken. När han var kungen fick de som inte höll fastan sina tänder utslagna, och det var ett av många likartade straff för de som inte var helt övertygade av Jesus. Bolesław den tappare, Polens allra första kung, var i själva verket ingen snäll kille. Men han är en av de mest framgångsrika ledarna Polen någonsin haft. Det var från första början en kamp i motvind för honom. När han var barn gav hans föräldrar bort honom till kejsaren som frihetsgisslan. Och när han kom tillbaka så hade han rätt att vara skitförbannad. Det visade sig nämligen att han inte skulle härska på egen hand utan tillsammans med sina halvsyskon. Då agerade han snabbt. Han förvisade halvbröderna och fick deras anhängare bländade. Han illade straffet så mycket att det förblev hans hobby under hela hans regeringstid. Det var dock den katolska biskopen, Adalbert av Prag, som gjorde Bolesław till en viktig politiker. Adalbert kom alltså till honom och erbjöd att kristna det hedniska folket i Preussen i Bolesławs namn. De människor som på den tiden bodde i Preussen var dock inte så imponerade av den nya tron. De dödade Adalbert, nackade honom och satte hans huvud på påle. Bolesław använde dock även denna situation till sin fördel. Adalbert blev nämligen en berömd martyr och kejsaren Otto den tredje gjorde en vallfärd till hans grav i den polska staden Gniesen. Den gniesenska kongressen, eller Zjazd Gnieźnieński som det heter på polska, var egentligen ett stort fylleslag. Bolesław såg till att Gniesen såg ut som dagens Manhattan och kejsaren blev otroligt imponerad. Han blev så imponerad att i fyllan och villan satte han sitt kejsardiadem på Boleslavs huvud. Just i det ögonblicket blev Boleslav en väsentlig politisk spelare. Otto ville göra den polske hertigen till sin nära allierad inom sin planerade europeiska union. Tyvärr blev han snart förgiftad av dagens euroskeptiker och den nya kejsaren hade inte så positiv inställning till Bolesław. Han startade ett krig mot Polen där han blev fullständigt rådbråkad. Det visade hur skicklig militär Bolesław var. Han var faktiskt överhuvudtaget en skicklig makthavare och till skillnad från Polens nutida politiker kunde han se på saker långsiktigt. Det framgår tydligt av hur han tog över den tjeckiska tronen. Han hjälpte nämligen den böhmiske hertigen, även han Bolesław, komma till makt. Han visste dock att tjecken var en idiot och sadist och snart blev det upplopp i landet. Det tjeckiska folket bad den polske Bolesław att ta över makten, precis som han ville. Han störtade den tjeckiske hertigen, bländade honom, surprise surprise, och sålunda blev han själv hertig av Böhmen. Vi vet egentligen inte så mycket om de sista åren av hans liv. Det var troligen en jädrans tråkig period. Han förde inte några stora krig, för annars skulle vi kunna läsa om dem i krönikor. Han spenderade förmodligen denna tid på att undervisa sin son, Mieszko den andre. För trodde eller ej, Bolesław var en mycket bra far. Under krigen med tyskarna lät han Mieszko leda trupper eller skickade honom som sändebud så att han kunde lära sig att föra krig. Det viktigaste är dock att han gav honom hela landet istället för att dela upp det mellan sina barn. 2 månader före sin död blev han officiellt krönt. Året var 1025, ett av de mest berömda datum i Polens historia. På sin dödsbädd
lämnade han ett stort, starkt land med bara en härskare. Det var under hans regeringstid som Polen fick namnet Polen, och Polen var ett konungarike som alla grannländer var rädda för. Inte undra på att i sina dagar kallades han för Bolesław den store.